Det här är en del av nybörjarguiden från qboss.se och det finns en länk till sidan i informationen nedan. Så det första vi vill göra är att välja en färg. Och Jag tycker vi ska börja med vit för det är den vanligaste färgen att man brukar börja med. Och Det är lättare om alla använder samma färg för det kan bli lättare att hänga med i videon och så. Men du får självklart börja med vilken färg som du vill. Det är helt upp till dig. Men jag rekommenderar vit som sagt så att det blir lättare att hänga med. Det första du ska tänka på är att du inte vrider på kuben hela tiden så här. Så att, eller vänder på kuben hela tiden. För då kan det bli svårt att hänga med. Man kan lättare tappa bort sig. Så Du får självklart vända på den. Men jag rekommenderar att hålla vita sidan uppåt. Så gott det går. Så det första vi vill göra är att hitta kantbitar. Inte hörnbitar. Bara kantbitar. Och det är de som sitter här, här, här. Och de har alltså bara två färger på sig. Så det man vill göra är att man vill hitta kantbitar som har vit färg på sig. Och här ser jag en kantbit som har vit färg på sig. Och det man vill göra då är att man vrider ner den så att den pekar neråt. Så, nu pekar den vita neråt. Och sen vill vi vrida den här biten tills den matchar med centerbitarna. Eftersom centerbitarna inte kan byta plats så utgår vi från centerbitarna när vi löser kuben. Så vi vrider den här biten tills den passar med en centerbit. Så vi drar hit den och kollar. Det matchar inte. Vi drar hit och det matchar. Och Då är det alltså bara att vrida upp den här biten så stämmer det. Och nu ska vi hitta de tre andra kantbitarna som har vitt på sig. Och Med dem ska vi göra ett kors. Så, här. så det är det första vi gör. Nu letar vi rätt på en annan. Så jag kollar på undersidan. Men jag har kvar mitt grepp så att jag fortfarande har vit uppåt. Jag kollar här och ser att jag har en vit där. Jag har den alltså där. Och Den vita pekar neråt. Och jag ser att det här matchar redan. Då är det alltså bara att vrida upp det. Så stämmer det. Då vill jag hitta en till kantbit med vitt på. Och jag ser den här. Och Det man då ville göra var att se till att den vita hamnar på undersidan. Så jag vrider ner den så. Men! Nu ser jag att jag förstör det här som jag redan har gjort. Jag har ju lagt upp den här vita. Det gör ingenting att jag tar ner den tvärt. Jag tar ner den. Och det jag känner är att jag flyttar undan den här biten. Åt vilket håll som helst. Jag tar den ditåt. Och sen lägger jag tillbaks den här. Så. Nu är allt som det såg ut innan men jag har flyttat ner den vita biten hit. Och då som förut så vill jag vrida den här tills den passar med en centerbit. Så den passar inte där så då kollar vi här. Den passar inte där. Då vrider jag hit och ser att den passar. Och då vrider jag bara upp den till översta lagret. Nu behöver vi bara en till vit bit för att korset ska vara klart. Och Då letar jag efter den, försöker hålla vit uppåt. Och jag hittar den här. Den biten. Och Precis som sist så har jag alltså gjort de här och måste vara försiktig när jag lägger ner den här så att jag inte förstör det jag redan har gjort. Så det jag gör då är att jag vrider ner den så att den vita hamnar neråt. Jag ser att jag har förstört det här så jag gömmer undan den här ditåt. Och sen lägger jag tillbaks den här. Så att inget är förstört av det jag redan har gjort. Och nu den här biten vänder jag bara, eller vrider jag bara runt tills den passar med en centerbit. Här passar inte. Här passar den. Och då vrider jag upp den. Så. Till översta lagret. Och vi har nu gjort ett kors. Nu har jag fått med de här två vita men det gör ingenting. Jag bara förs försöker fixa korset. Så det är det jag ska fokusera på. Nu har du antagligen stött på ett problem som jag inte gjorde. Och det är, jag ska bara lägga upp det, så här. Om du har haft din bit här till exempel och så försöker du vrida ner den till det här lagret. Och då hamnar ju inte vit under. Så hur gör man det? Jo, vi gör fortfarande likadant att vi vrider ner den här till understa lagret. Men vi för, istället för att den här ska matcha så kommer vi bara ihåg att den där är röd. Så här passar den inte. Men jag vet att den ska sitta här fast röd inte är bredvid. Jag lägger den bara under sådär. Ja, och när jag har lagt den så, så att den matchar. Eller så att den skulle matcha om vit var neråt, Då gör jag så här att jag flyttar det understa lagret dit en gång, så att jag har den vita där. Och då kan jag vrida på det vänstra lagret så. Då matchar de här helt plötsligt. Och då kan jag vrida upp dem så. Men notera att den här blev förstörd. Så det, det är någonting vi också måste tänka på. Jag la tillbaks den nu, den vita här. Och då vrider jag på den här så. Då kommer den här biten att komma ner. Så jag vrider på den så. Det här matchar. Jag kommer ihåg att den vita hamnade där. Och då vrider jag upp den. Och då är det, gäller det bara att lägga tillbaka den här biten. Vi tar det här en gång till. Um, jag ska bara lägga dit det. Så att det stämmer. Så. Vi säger att vi har gjort tre stycken. Och jag letar efter den sista vita biten. Den ligger här. Och då kan inte jag vrida den under tills den matchar för den kommer aldrig passa med en sån här centerbit. Men det jag gör då är att jag kollar vilken färg den har under. Och det är blå. Och då gör jag alltså så att jag flyttar den under där det blåa. Så. Så nu skulle den matcha. Och då gör jag istället så här. Jag flyttar dit den. Och så vrider jag på det vänstra lagret så. Då matchar det här. Men den här biten får ni ner på baksidan så. Och det kommer jag ihåg. Så då kan jag bara vrida upp den. Och sen lägga tillbaks den. Så. Nu borde du kunna göra korset. Om du är förvirrad av något så kan du bara spola tillbaks den här videon och titta på det du behöver se. Lycka till. Ses i nästa steg.